Hej på er och välkomna till en vlogg. Idag så är det måndag den 1 februari. Alltså så skönt med att sätta igång med en ny månad. Jag pratade om det på min Insta-story lite kort igår kväll. När jag höll på att fixa in min bullet journal. Att jag behöver liksom en ny start. För att januari har inte varit en bra månad. Liksom måendemässigt för mig. Jättehöga toppar och jättelåga dalar. Så att jag känner bara att jag vill inte ha med januari att göra mer. Så nu kör vi februari och hoppas verkligen på att det blir bättre. Idag som sagt så är det måndag. Klockan är 1:15. Alltså det blev så himla spontant. Jag bestämde bara för någon minut sedan att vlogga. Så jag tog fram kameran och det befintliga batteriet som är i kameran. Jag satt ett annat på laddning. Så för jag hade inte planerat att jag skulle vlogga. Men jag kände bara att när jag satt här och åt lunch, jag bara nej, jag vill så gärna vlogga för att såhär, Carl åkte iväg till jobbet, han är iväg till torsdag nu. Jag har väl insett att måndagar är en riktigt dålig dag för mig. Man vill ju typ tänka att ja, men en måndag det är en ny start, en ny vecka, nu drar vi igång det. Men jag har nog aldrig riktigt känt det. Eller inte på väldigt länge i alla fall, jag tycker att det är jobbigt. På måndagar och då kände jag att men då är det väl jättetrevligt att ha någon att prata med, alltså er. Så därför tänkte jag att ni ska få hänga med då så får vi se vad vi hittar på. Det enda jag vet är att jag har ju stallet på måndagar. Jag ska vara i stallet om 40 minuter. Och sen så får vi se vad vi gör sen när jag kommer hem. Men ni tycker ju om vad jag har förstått liksom mina vloggar när jag bara är hemma och inte gör så mycket speciellt och bara myser helt enkelt. Så det är lite det jag tänkte att idag blir i och med att måndagar är som sagt jobbigt för mig. Och jag brukar inte planera något jobb på måndagar helt enkelt. Utan jag köttar mer resten av veckan helt enkelt. För att det är en jobbig dag och då vill inte jag lägga massa onödigt jobb på mig som inte får mig att må bra. Jag får en beställning idag av ny HelloFresh beställning om man ska säga. Så det ser jag fram emot. Jag kommer inte ens ihåg vad vi valde. Det enda jag minns är att jag valde färre rätter. För att det är ju för 2 portioner. Men eftersom att jag är själv nu så tog jag färre rätter. För att annars blir det för mycket liksom rester om vi har typ 5 rätter. Så att då har jag liksom till lunch imorgon och så har jag till middag och så här. Så det kommer bli bra. Nu ska jag plocka in lunchen. Och så ska jag ta och byta om snart helt enkelt. Alltså den här helgen. Oj vad jag har tvättat. Alltså jag har tvättat och tvättat och tvättat. Alltså miljoner himla tvättmaskiner. Jag har till och med tvättat 2 par skor. Jag har faktiskt aldrig tvättat ett par skor innan. Men alltså det blev så bra. Jag är duktig på det här. Nu ska ni få se. Här. Jag ställde upp de här så de kunde torka. Här är mina sådana här. Alltså de ser ut som nya. Alltså jag ska säga er. De var helt gråa innan. Helt gråa. Alltså man såg inte rita på dem. Men titta vad bra. Och sen så har jag också tvättat Kas skor. I'm good at this. You know. Jag ska visa er också. Kasper. Han ska alltid ligga här. Av någon anledning. Och så gillar han för att ligga här. Kasper, han lägger sig alltid vid dörren. När man har gått ut. Och så när man kommer hem så ligger han där som en himla. Alltså, vad säger man? Ett stopp. Varje gång. Alltså, ärligt talat. Varje gång. Jag hittar faktiskt här en kamera med ett laddat batteri. Det är min Sony vloggkamera. Jag har inte använt den på så länge. Så jag tänker, jag tar med mig den till stallet. Undrar vad vi ska göra ikväll. Ska vi ha hemma mys, eller det kommer vi ha, jag är ju hemma, men jag menar, för jag ska typ göra lash lift, för att det behöver jag göra på nytt. Om man ser, jag vet inte om det syns i kameran, men alltså fransar är ju så att de har ju som en cykel, att de trillar av och så växer de ut nya och så, och det har trillat av några, så de växer ju inte lika så som lash liftet, för det går ju uppåt om du kör, att de går lite mer rakare. Så jag tänker att jag ska göra lash lift. Kolla, jag har lite finnar och så. Det blir så ibland. I och med att jag på måndagar då har liksom så här att jag gör inget jobb så. Nu är det här att jag filmar så, men alltså ni fattar vad jag menar, att jag har det som en lugn dag, för jag vet med mig att ja, men på måndagar det är ingen bra dag för mig. Då är det liksom så att jag kan typ få ångest över att jag inte jobbar, om ni förstår. För att jag vet inte, jag tror att många är så att
är man så här helt uppe i varv och stressad och har så mycket saker man måste få gjort på en dag, då anses det som duktigt och då är man produktiv och hardworking och så vidare. Men vad jag har insett att det är ju liksom inte hälsosamt för en att jobba ihjäl sig och må skit i slutet av dagen. Utan jag vill ju känna att jag får gjort det jag behöver göra i lugn takt utan att liksom jobba ihjäl mig, om ni förstår. Så ja, ibland så känner jag liksom så här på måndagar att ja, jag har bara varit i stallet idag. Hjälp vad jag är dålig, typ. Men jag måste bara lära mig själv att nej, det är skitbra, för jag vet att jag behöver en måndag som är lugn för att kunna jobba resterande dagar i veckan, för annars så kommer jag må skit om jag inte tar det lugnt den här dagen, om ni förstår. Så det är bara någonting man får lära sig att förstå liksom. Jag behöver mitt kort nu. Och jag har inte på mig min förlovningsring, för jag tar inte på mig den till stallet. För att, alltså, jag har ju liksom tappat typ min hela korthållare i stallet någon gång. Och nej, jag ska inte tappa den här ringen i sörjan, för då kommer jag aldrig hitta den igen. Jag köpte ett par nya, det är ett par vinterridhandskar från Röckel. Och de har samma liksom, vad säger man, grip som mina tunna därifrån. Alltså den är jättevarma de här. Så nöjd över dem. Nu drar vi. Jag ska ut här. Så vi får flytta på dig lite. Oj. Oj. Jag behöver inte skrapa idag i alla fall. Så det är skönt. Här har vi mitt hårband. Jag är så nöjd över det. Jag köpte det på Hööks. Men det är för märket Picör, säger man väl. Det börjar snart bli dags att åka till frisören. Men jag försöker ju att dra ut på det så gott det går. Men nu är det dags att åka till stallet. Alltså jag tycker att det är skönt att liksom ha en sån här dag i början av veckan. Liksom att... Oj, jag ser typ ingenting bak. Bara ta det lugnt, mysa runt i stallet, mocka, rida. Det är det jag behöver en dag som denna. Och vad som är så skönt är ju att det har blivit ljusare. Innan, om man tänker i december liksom, så... Alltså när man var där runt 3-4 så var det ju kolsvart liksom. Men nu ändå, ja, alltså när jag är klar där, då börjar det bli mörkt. Så det är skönt liksom att man hinner ha ljuset för att se liksom. Carl, han är ju då iväg till torsdag. Så igår hade vi så här en lugn dag. Eller ja, vi var faktiskt iväg och åkte skridskor. Det var mysigt, vi var hos hans föräldrar. För de har en sjö där typ som är i frysen. Så det var kul. Och sen så på kvällen så lagade vi mat. Vi gjorde citronlax och alltså det blev så gott med rostad potatis i ugnen. Jättegott var det med sesamfrön och så. Något alltså simplare, eller man ska säga. Jobba lösgörande, jobba rytm och framåtbjudning är planen. Det är verkligen så skönt att få komma ut och andas frisk luft. Alltså när jag vaknar idag, alltså ni förstår inte hur yr jag var. Alltså, jag höll på liksom att vingla omkull när jag gick runt i lägenheten liksom. Så därför började jag inte ens filma förrän vid ett typ, för att jag... Alltså jag var så yr. Jag vet inte, jag har läst typ att man kan... För jag vaknade en gång under natten. Och att man typ vaknar på natten och så kan man bli jätteyr. Men att det sen går över. Så det är nog därför, för nu har det gått över. Mm.
klara. Den här busen har ju lämnat av sig en baj ända längst bort. Varför gör han det varje gång? Ända längst bort. Så nu så ska jag ta och plocka undan bajsen, så ska vi gå tillbaka till stallet. Och så ska jag helt enkelt göra klart för honom och sätta på honom pyjamas för kvällen. Så där då, nu så ska jag bege mig. Jag ska först förbi hagen och lämna av två höpåsar. Och sen beger vi oss helt enkelt. Så. Så jag ska nu förbi Preem. Vart är min mobil där? Jag ska förbi Preem på vägen hem. För jag har då vitamin wallpaket hämtat ut. Och jag ska tanka. För nu närmare än sig rött. Så det är dags. Det här var inte lätt. Två paket. Med drycker. Bara jag får en bilen. Värsta jag gjort. Jag säger det. Han ligger alltid. Jag skakar ju om händerna. Titta du Kasper. Oh man. Titta det är okej att vara så här anfådd av att bära drycker. Men alltså vad vägde det liksom? Nästan 16 kilo hörni. Bar jag ända från bilen. I halkan. Men så nice att både få en drick. Leverans. Jättesnällt av dem att skicka det till mig. För det är inte sponsrat. Och sen matleverans. Så kommer jag fylla upp kylen. Med massa gott bara. Då ska vi öppna upp här lite. Och se vad vi har. Åh. Jag är jättevarm, verkligen. Men vi ska börja och kika på Vitamin Well. Här har ni en låda. Varsågod. De här då. Gott. Hur länge sedan jag drack de här nu. Detta är deras citron lime. Här får ni en till låda. Detta är deras lemonad kiwi. Och det är den som är min favorit av de här dryckerna. Så himla gott. Och nu ska vi se här vad vi har. Vi har Vietnamese style taco. Vi har också haft en Korean style taco härifrån. Sen har vi crispy kyckling. Och sen har vi barbecue pizza. Gott. Får se vad det blir idag. Kanske den här pizzan. Nu ska jag packa in allt detta. Här har vi kylen påfylld. Här har vi massa dricka. Där nere har vi HelloFresh. Och lite allt möjligt mitt emellan. Eller vad ska jag säga. Gött. Nu tänker jag att jag ska plugga i ordning lite här. För att jag har kvar från igår kväll. För vi hade gjort grönsaker och dipp. Så jag ska ta bort detta. Så att jag sen kan... Hicka, göra middag sen. Så då. Nu förflyttar vi oss till badrummet. Jag ska visa er. För att alltså, jag var och köpte några korgar. För att vi har ju två skåp här ovanför den här bänken. Ni ser de här två. Och
Jag tyckte, alltså det var inte så bra organiserat. Så vi har ändrat om lite här. Hur bra? Det där planet var inte rätt tidigare, för vi tog bort det när vi flyttade in. Jag minns inte varför, men vi gjorde det i alla fall. Och sen så de här korgarna hade jag en av sen tidigare. Så jag köpte 3 till för att vara på rea. Och sen så har jag organiserat här helt enkelt. Och här har jag mina värmeverktyg. Så bra, jag är jättenöjd. För att på den nedre våningen där tidigare så hade jag bara massa produkter ståendes där. Men det blev bara så dålig organisering. För att då utnyttjade jag inte utrymmet tillräckligt. För då stod jag alla produkter bara längst fram för att jag skulle se dem. Men nu har jag liksom, här har vi en låda med masker och så. Och här har jag en låda med hudvård som jag sträcker mig till ibland. Utöver det som är i skåpet där. Så jag är skitnöjd över detta. Jag ska ta och prova den här masken nu när jag duschar. Jag minns inte riktigt vart jag fick den ifrån. Men det är den här. Det står att det är en Hyaluronic Acid Recovery Mask for your hair. Och den är gjord i Sverige och den är 100% vegansk. Från märket Continue Hair Care, tror jag. Den här. Mysigt, lite hemmaspa typ. Älskar detta. Och så, och nu när Karl inte är hemma så ska jag sova med brunet och sol. Jag behöver en liten solkysst look i detta vinterväder. Jag kom faktiskt på, för att i den videon där jag visade hur jag ställer mitt hår så sa jag att jag inte hade några specifika produkter att tipsa. Men det har jag ju visst, kommer jag på. Så jag tänker att i beskrivningen på den här videon så gör jag en lista på liksom ultimata spa-dag produkter att ni ser mig använda sen och så. Och jag kan även tipsa om en nice hårinpackning som verkligen mjukgör håret. Jag kan tipsa om ett shampoo och balsam som är jättemjukgörande, riktigt, riktigt bra är det. Jag kan också tipsa om ett volymshampoo och så vidare. Alltså jag kan göra en rejäl lista med massa produkter som jag tipsar i beskrivningen av den här videon helt enkelt. Okej, jag står och funderar på mat. För att vi har ju då fått beställningen på HelloFresh. Men det är nämligen så att jag har 3 ägg i kylen. Och jag äter inte stekt ägg eller så här, jag är inte så förtjust i det. Jag vill dock gilla ägg. Men jag vet med mig att jag kommer inte använda upp de äggen så de kommer bli dåliga. Då tänker jag att, för jag såg på Kamis video att hon skulle göra pannkakor. Och jag bara insåg liksom att det var så många år sedan jag gjorde pannkakor. Jag har gjort våfflor men inte pannkakor. På jag vet inte hur många år alltså. Ärligt talat, så jag tänkte att det ska vi göra. Vi ska göra pannkakor, använda upp de äggen. Åh, vad gott! Åh, jag blev så taggad på det nu. Alltså så mysigt! Och så kan vi sen fixa med fransar och bryn och sådär. Jag kanske gör någon ansiktsmask. Jag har ju alltså hur mycket nice masker här som helst. Åh, alltså jag har så mycket jag kommer tipsa er om i beskrivningen. Så gå verkligen in och kolla, för jag har faktiskt skitbra sådär tips. Så jag ska ta och springa och sätta på mig ett par trosor. Och sen drar vi igång, för nu behöver jag mat. Jag kan ta och länka det receptet jag använder. Vad fina de blev. Åh, nu ska jag hugga in. Och mjölk till det. Alltså det här var ett sånt bra beslut av mig. Vilken mysig måndag det blev istället. Hello pojkarna. Hello Alfons. I see this shade range. Why would we even release this? Like I'm just, why would this... Something is wrong. Kiko's coming out with the mood boost collection. And I think it looks
stunning. For some reason, like the swirls. Så nu har jag då tänkt att jag ska göra lash lift och jag ska göra brow lift och jag ska färga både ögonbryn och fransar. Alla produkterna kommer vara länkade i beskrivningen. Och jag är så taggad. Jag ska gå och hämta plastfolie till lash och brow lift. Det här kommer inte vara en tutorial i hur man gör. För att, det orkar jag inte. Men alltså det står ju på produkterna hur man gör. Så här har vi plastfolie som man ska lägga på då. Jag har massa YouTube att kolla på. Och jag har massa program att kolla på. Så det här ska bli mysigt att bara sitta här och fixa helt enkelt. Jag ser jätteotäck ut. Men nu har jag färg på både på brynen och på fransarna. Åh, det här ska bli så skönt att känna sig lite fräsch och göra sig lite fin liksom för sig själv. Åh, och så har jag glass i frysen. Eller så gör jag popcorn. Jag får se vad jag är sugen på. Jag är typ så här hela tiden nu för tiden sugen på salt. Jag behöver salt, salt, salt och jag matar. Nej, jag saltar maten väldigt mycket. Jag vet inte om jag har en brist på någonting kanske. Jag kan inte sånt, men jag äter vitaminer i alla fall. Så jag vet inte. Eller så är det bara så att jag tycker att salt är så himla gott. Jag älskar sån här stunder där man bara sitter och tar hand om sig själv. Och sådär. Jag har ju i min bullet journal en self-care tracker. Så nu kommer jag kunna sätta in där att jag har gjort men, ansiktsmask och jag har gjort brynen och såna där saker. Det är viktigt tycker jag att göra det då och då. Sådär. Nu har vi fixat fransar och bryn. Jag är jättenöjd. Lite mörkare bryn. Fransar. Sen är det ju så att jag rekommenderar inte såklart att göra brow lift och lash lift hemma själv när man är mindreårig och såna här saker. Då är det ju bättre att man går och gör det hos en professionell som vet vad man gör. För det är så himla lätt att få de här alltså, starka vätskorna i ögonen och alltså, jag vill inte ens veta vad som händer då liksom. Så att det gäller att man är försiktig. Jag är ju vuxen och tar ju risker och val själv helt enkelt. Det bästa är egentligen att man gör hos en professionell när man inte vet vad man gör liksom. Och jag måste bara säga, ni kanske ser min läpp här att det är sårigt och så. Jag tog upp det här på min Insta-story häromdagen, jag kommer inte ihåg. Men det är så att sen jag var 10 år så har jag bitit mig i kinderna, tungan, underläpp, överläpp och så vidare. På insidan då. Jag har försökt sluta men det har inte gått. Men jag har gjort det i typ 10 år eller någonting. Och det har ju blivit ett sätt att hantera min ångest på. För att när jag typ är i ångestfyllda sammanhang. Typ i sociala sammanhang som jag tycker är jobbigt. Så har det ju typ blivit en grej att istället för att agera ut och typ bli ledsen och börja gråta. Och så har jag suttit och gnagt och bitit och bitit och bitit på tungan och överallt här inne liksom. Efter en dag med mycket ångest kan jag liksom verkligen blöda i min mun. Alltså åh, det är så dåligt att man gör det. Men det har i alla fall kommit över till att jag har börjat att ja, sitta och riva så här på läpparna helt enkelt. Så det är därför. Och då tog jag upp det och då var det jättemånga som skrev till mig att de har samma, att de gör samma. Så det är inte bara jag. Men jag ville bara ta upp det.
För jag lär väl få frågor om det här. Jag skulle ha sagt det tidigare i videon kanske. Ja, ni får väl svara på kommentarer åt mig. Och nu hörni ska jag dra på en sheetmask tänker jag. Jag ska prova den här från Budgie. Det är en Coconut Serum Hydrating Sheet Mask och den är 100% vegansk. Här har vi den. Jag älskar sheet masks. Nu är ansiktsmasken på. Den var så väldigt tunn så den inte trillar av. Det tycker jag var väldigt bra faktiskt. För vissa när de är lite så här tjockare i, vad säger man, lagret, så trillar de av väldigt lätt. Nu, det sista jag ska göra när jag står på benen, det är att jag ska göra popcorn. Sen så är det soffan jag ska sitta i och jag ska stanna där i många timmar framöver. Klockan är 8:30, nu behöver jag sitta ner och ta det lugnt. Så då ryker popcornmaskinen fram. Ett knep är att man kan hälla över lite flytande smör och blanda runt så blir det smält och gott. Tips, tips. Nu har jag ju såklart inget decilitermått så då får jag chansa lite. Och så ska jag dricka en vitamin well. Gott. Och så ska jag kolla på farmen. Ska det vara intressant att se vem som blir storbonde. Alltså något jag verkligen älskar det är liksom att när man spontant kommer i såna här långa konversationer med sin partner, i mitt fall min pojkvän då. Alltså det bästa vi har gjort egentligen är att vi har ett matbord och sitter och äter där istället för att sitta och äta framför tvn. Ibland gör vi det men i stort sett alla våra måltider sitter vi tillsammans och äter, inte att man kollar på någonting. Och alltså det är ändå så himla fascinerande vad man kan börja prata om då. Och det har jag verkligen älskat, alltså våra konversationer vi kommer i. För att då verkligen, man lär ju känna varandra ännu djupare. Ja men typ såhär när man bara sitter i soffan typ och vi hade tänkt att kolla på någon serie någonting. Men sen så drar vi inte igång för att vi sitter bara och pratar. Och igår så satt vi i soffan och då också såhär spontant på att vi började prata jättemycket och ja, nej alltså jag uppskattar sånt så himla mycket alltså. Verkligen. Alltså jag på riktigt grät igår, jag bara hulkade för jag var, ja nej men det var it was a good talk och det är sådana, sånt man behöver liksom. Verkligen. Jag ska släcka det här. Så. Vad är det här för knapp? Ja. Nu har vi popcorn i alla fall. Och nu ska vi kolla på farmen. Oh, och så ska jag sova med brunt av sol så kommer jag vara straight out of Teneriffa imorgon. Kom gubben. Säg hej till kompisarna. Hej, här är vi Kasper. Alltså han är, det skriker verkligen ragdoll av honom. Han är den gosigaste katten jag varit med om nästan. Alltså han är så kärleksfull och han vill så gärna ligga och gosa och ja, finisen. Och nu ska vi kolla på farmen. Det tycker du om. Han gillar också Mandelmans gård. Nu drar vi igång pojken. Åh, vad svårt att äta med den här på. Jag har kollat på ett avsnitt också av Anne with an E på Netflix. Jag är på säsong 2. Alltså, det är en sån otroligt, otroligt mysig serie verkligen. Hon bara är så här poetisk och kan bara drömma sig bort alltså, i fantasin. Jag bara älskar det. Jag kan verkligen relatera till henne på många plan faktiskt. Klockan är runt 10:30 och jag ska ta och läsa lite. Jag har börjat på en bok som jag ska visa er. Så jag tänkte att jag ska läsa en stund. Klockan är 10:20. Men jag ska nog inte lägga mig på ett litet tag. Men jag ska läsa lite och sen kanske jag ska kolla på ett avsnitt av huvudet på en mördare.
Vi får se. Tända lampan. Släcka här. Jag läser nu den här boken. Winter Song heter den. Jag vet inte, den är lite så här poetisk typ. Eller kanske inte. Eller jag vet inte hur jag ska beskriva den. Men det står här på framsidan. Winter Song is a maze of beauty and darkness, of music and magic and glittering things, all tied together with exquisite writing. This is a world you'll want to stay lost in. Vilket jag verkligen håller med om. Så den här ska jag sätta mig nu och läsa lite. Man blir liksom bara lugn av det. Att läsa, jag älskar att läsa. Nu är klockan 12 och jag ska gå och lägga mig. Jag har lagt brunt av sol. Jag kan ta länken som jag tycker är väldigt bra i beskrivningen med alla andra länkar. För en bra spa-mys hemma kväll helt enkelt. Jag har inte lagt i ansiktet för jag ska lägga en annan där helt enkelt imorgon. Sen har jag kollat på ett avsnitt på huvudet på en mördare. Jag har typ inte sett några av de avsnitten. Jag har mest bara lyssnat typ så här på P3 Dokumentär och sådana saker om fall. Så det var lite intressant att se liksom bildmässigt, alltså så här framför sig. Men så himla stört, alltså man blir ju chockad alltså. Det finns människor för allt liksom. Men jag tänkte bara tacka er för att ni har hängt med mig idag. Jag har verkligen tyckt att det har varit så mysigt och jag behövde verkligen ha någon att prata med idag. Jag ser att det är ett litet hårstrå där. Ja, jag behövde ha någon att prata med idag. För att en måndagar är inte mina bästa dagar. Och jag hoppas verkligen att ni kände detsamma, att det var mysigt att titta på. Och ifall ni tyckte det var trevligt, ta jättegärna och tryck tummen upp och kommentera det så jag vet det. Och att ni gillar att kommentera, det hjälper ju mig jättemycket. Och min kanal liksom. Och att ni prenumererar om ni inte har gjort det. Så att ni inte missar när jag lägger upp en ny video. Tusen tack för att ni hängde med mig idag. Ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!